Nästa gång jag hörde talas om honom hade han skrivit på för NHL. Så nu fanns det ingen återvändo längre. Han skulle möta Goldie Bernard in real life. Ser vi vår egen guldgosse, Pettersson Jonsson, står redo att ge sig i kast med världens kanske hårdaste motståndare, Rox Dednex. Och här ser vi dem nu komma ut på isen, en efter en. Florian Simoni, Pekka Jalonen, Peter Johnson, Steven Harris, Goldie Bernhard, Rino Blesina, Jack White, Igor Stokowski. Förutom en målchans i första halvlek så tycker jag att vi får se en ovanligt seg match här idag. Men titta, nej nu! Nu äntligen börjar det hända grejer nere på isen. Och det är ju vår egen nationalhjälte Pettersson Jonsson som ändrar på spelet. Och ja, precis. Just det. Det är så här vi är vana att känna igen honom, sluggen. Slaktarsonen Pettersson Jonsson. Ja, nu verkar det som att han har fått syn på någonting. Vad är det han håller på med? Han har släppt spelet helt. Han bara åker över planet och är inte intresserad av pucken överhuvudtaget. Vad håller han på med? Nej, men nu förstår jag inte riktigt. Han kastar klubban, han kastar handskarna, han kastar hjälp. Det är slagsmål på gång, mina damer och herrar. Nu kommer det att gå fel till på plan. Nej, men vad? Vår egen hjälte Pettersson Jonsson kysser legenden, mördarmaskinen, Golden Bernhard. Det här kan aldrig sluta väl. Det här blir mord, mina damer och herrar. Så var det med den saken. Men du måste väl ha sett löpsedlarna? De satt ju på varenda stolpe utanför varenda kiosk över hela landet efter det där. Ja, inte bara i vårt land, utan hela världen faktiskt.